Rullstolsgruppen på Neuro- och rehabiliteringskliniken SÄS Borås erbjuder teknikträning i grupp utifrån individens nivå. Gruppen bemannas av arbetsterapeut, fysioterapeut samt rehabinstruktör. Vi tränar mestadels inomhus och lägger fokus på bakhjulsbalansering och teknikträning på hinderbana. Det är grunden i att behärska sin rullstol väl. Detta kompletteras med träning i vardagliga situationer som att öppna en dörr eller köra en kundvagn. När vädret tillåter tränar vi ute i sjukhusområdets omgivningar och med jämna mellanrum i Borås centrum. Där tränar vi på att ta oss fram i stadsmiljö och prova på att åka med kollektivtrafiken. Som rullstolsanvändare stöter man på utmaningar i vardagen. En hög trottoarkant, en tung dörr eller en brant backe. För att självständigt ta sig fram i samhället behövs en individuellt inställd rullstol som man behärskar väl. Att ha rätt körteknik är avgörande för att ta sig fram på ett energieffektivt sätt. God teknik kan dessutom minska risken för axelproblematik. Kan rullstolsgruppen vara något för dig? Vi vänder oss till dig som kör manuell rullstol med dina händer. Du har kanske just fått din rullstol eller har behov av mer träning för att ta dig fram i vardagen. Ditt mål bör vara att kunna ta dig fram ute i samhället självständigt eller delvis självständigt. Välkommen att ta kontakt med oss. Vi ser gärna att du har en remiss från din arbetsterapeut i primärvården eller kommunen. Det finns även möjlighet till egen remiss.